Ja, vi befinner oss i Brändåsen, där terränggruppen har sitt säte. Och här håller ordförande Mattias Davidsson i rodret. Jag håller till ute i Brändåsen utanför Kumla. Med bilar och ATV, fyrhjulingar. Som vi har ett område som vi kör på och träffas. Nu har det varit andra gången i år än så länge som vi träffas. Här, kom. Här ska ni gå. Här ska ni få guldmedaljer för att ni var så duktiga. Det är fantastiskt. Du körde väl första gången själv när du var... Ja, men jag sa att nej, men det är för år och finner. Så han är till och med att göra piruetter. Det är nästan en extra poäng på det. Det var riktigt snyggt. Jag tycker att man ska vara lite snyggt. Ja, vi tar en god del på oss i det också. Ja, det var snyggt. Ja, det är det. Ja, det är skönt att man är med på något då. Ja, jättebra. Sen så har vi ju då en mängd olika tid, ni får kolla på tiderna sen som jag sa. Men vi har ju en tredje pristagare och det är Anton på 54,72. Och så Bodil. Nice. Och sen hade vi då bataljen då mellan Tommy och Rickard. Där de tampades fram och tillbaka. Men det slutade ju då med att Rickard blev... tvåa på 53-0. Varsågod, god och glad. Och Tommy då,
fick en bra tid på sitt sista försök på 51-81. Det var riktigt bra. En förbättring med 2 sekunder från försöket innan. Jag var faktiskt stressad när han låter. Men Tom har ju som sagt varit tränad i 10 år. Han har ju tränat i 10 år, ja, precis. Han är ju faktiskt SM-mästare i Mud Race sedan många år tillbaka. Jag kommer inte ihåg vilket år det var. Nej, det vet jag inte. Nej, det är väl 8 år sedan eller något. Ja, precis. Ja, men det har ju varit senare med. Ja, det har du. Ja, det har du. Ja, de övriga tiderna får ni gärna komma fram och titta själva. Så får ni se vad ni har haft för varvtider som sagt. Bra, tack för idag. Jo, vi har kört lite bil- och ATV-träff idag, har vi gjort. Och det har varit ett 30-tal glada själar här och risat runt i skogen och på lite banor och grejer vi har här. Var har du fått lite intresse ifrån? Ja, det är ju det här med man är uppväxt som bonunge och håller på där med små traktorer och större traktorer. Och så har man ju provat om man har hittat några jävla hål någonstans som man kan fastna i dem eller om det går att komma igenom. Och ja, sen har det blivit bilar och fyrhjulingar.